Välkommen till slottets fantastiska raster. Vi ses på skolgården. Hej allihopa. Ni kanske har sett, men vi har fått en fantastisk rörelsebana här på skolgården som Anders och Martin har målat åt oss. Och då ska man bara följa strecken här i början. Man följer de röda och gröna och gula strecken tills man kommer till grodan. Sen ska man hoppa på fotavtrycken. Och när man ser en hand, då ska man ner med handen. Jag klarade bara att göra en hand för att jag höll i kameran. Och sen ner med handen. Och så hoppa på ett ben. Och nästa ben. Och sen baklänges helt plötsligt. Och baklänges igen tror jag. Och sidan. Så hoppar man så här. Som banan visar. Framåt hela tiden. Ja, det var lite svårt kan jag säga med kameran. Att få det här att funka. Men det gick väl bra va? Eller vad säger ni? Och när man kommer till slutet till den här stjärnan. Då ska man springa. Och springa jättesnabbt. Tills man kommer till den här pilen. Och då ska man klättra upp för stegen. Man kan låtsas som man klättrar. Och så hoppar man över. Och så klättrar. Till nästa. Och här ska man gå balansgång. Och då ska man, gäller att man försöker gå precis på sträcket. Och inte utanför. Ja, där kom du lite utanför. Nu ser du, det är jättesvårt. Och så går man, följer man. Och nu kommer man till ny balansbana. Så går man runt. Och så ser man när man kommer tillbaka till start. Och då kan man göra en gång till.